Betalman, I det här sammansatta betänkandet så debatterar vi också FiU21, ändringsbudget idag. Men Jag skulle vilja börja med att kommentera de extra ändringsbudgetar som regeringen lämnat med av pandemin och som Sverigedemokraterna har haft en hel del invändningar emot. I regel har vi inte haft invändningar mot förslagen i sig utan snarare mot det faktum att de lämnats och åtgärderna satts in för tveksamt, för långsamt för defensivt. Vi var ute i begynnelsen av krisen och pratade om bland annat slopade arbetsgivaravgifter, höjd och utvidgad a-kassa och omsättningsstöd. Det har således tveklöst funnits en rad olika förslag i ett tidigt skede att inspireras av för att hantera krisen mer offensivt. Alternativkostnaden i sammanhanget är att man tillåter att i grunden livskraftiga företag slås ut och går under med en skenande massarbetslöshet som full, och Det är det vi ser början på nu. Fru talman! Inom ramen för denna ordinarie ändringsbudget har vi lagt ett särskilt yttrande för att förklara våra ståndpunkter. I det läge som Sverige befinner sig i just nu så har vi dragit slutsatsen att spelutrymme för regeringen att hantera krisen bör ges när de politiska skiljelinjerna tillåter det. Men det finns naturligtvis områden och prioriteringar i denna ändringsbudget som icke desto mindre ter sig som något märkliga. Exempelvis höjer man mediestödet av oklar anledning. Det framgår inte på ett övertygande sätt i budgeten varför just mediebranschen, som förvisso går igenom en tuff period, liksom andra branscher, men varför de ska särbehandlas. Det är en bransch som har samma möjligheter och villkor för att permittera personal. Man har lägre arbetsgivaravgifter, och man kommer att ha samma förutsättningar för att ansöka om så kallat omställningsstöd. De krisåtgärder och stimulanser som vidtagits och vidtas under coronapandemin kommer att finansieras med en ökad statsskuld, och den notan ska naturligtvis betalas tillbaka av framtida generationer. Och därför kan man heller inte strö pengar omkring sig åt höger och vänster, utan varje satsad skattekrona måste ha ett tydligt syfte och en bred skademinimerande ekonomisk effekt. Regeringen måste därför redan i detta läge ligga ett steg före och agera ansvarsfullt när det kommer till satsningar som inte är absolut nödvändiga för att rädda den svenska ekonomin. Stödet till mediebranschen kan inte betraktas som en samhällskritisk och livsviktig prioritering. 200 miljoner kronor utöver den halv miljard som satsades i mediestöd i extra ändringsbudget 167, alltså inte långt bort från nästan en miljard kronor, är en uppenbart felaktig prioritering. För att använda idrottsterminologi så framstår det mer som ett kallat kompispass, alltså att regeringen ger bort skattemedel till kompisarna inom mediebranschen snarare än som en seriös och logiskt stringent satsning. Ett område där satsningarna i denna budget istället lyser med sin frånvaro är inom den psykiska hälsan. Pandemin för med sig stora samhällsförändringar, arbetslöshet och ofrivillig ensamhet, vilket följaktligen ökar riskerna markant för ångest, självskador och höga suicidtal. Från regeringens håll drog man ner på satsningarna på området redan innan krisen. Exempelvis la man ner den nationella jourtelefonen Hjälplinjen. Det finns emellertid lokala satsningar på olika former av telefonstöd, men den nationella psykiska folkhälsan bör också prioriteras på just nationell nivå eftersom att förutsättningarna skiljer sig eh, beroende på vart landet man bor. Och därmed varierar också förutsättningarna för att få en jämlik stödfunktion på olika håll i landet. Ett tredje exempel en politiskt färgad och verklighetsfrånvänd omprioritering, där man lägger x antal miljoner kronor på att jobba med så kallad jämställdhetsintegrering. Det uppdraget har man gett till jämställdhetsmyndigheter som, namnet till trots, alltjämt är Sveriges minst jämställda myndighet med 100 kvinnor i ledningsgruppen, vilket förvisso inte är ett problem för Sverigedemokraterna, men det kanske borde vara det för de partier som talar sig varma om kvotering. Men även om vi bortser från de politiska åsikterna om myndigheten, för det är en myndighet med ett tydligt politiskt syfte, så hur man än vrider och vänder på det så är det en fullständigt galen prioritering. Vi har en pandemi av sällan skådat slag den värsta ekonomiska krisen sedan depressionen på 30-talet, hundratusentals döda, miljontals smittade, vårdpersonal som skriker efter grundläggande skyddsutrustning men får nöja sig med att återanvända munskydd. Då satsar regeringen 5 miljoner kronor på jämställdhetsintegrering. Jag är mållös, jag fru talman. Här skulle jag vilja ha en förklaring å svenska folkets vägnar. Varför sänker regeringen anslaget till svensk krisberedskap med 5 miljoner kronor och ökar anslaget till Jämställdhetsmyndigheten med 5 miljoner kronor, alltså med ett motsvarande belopp? Hur kommer det sig? Hur försvarar man denna prioritering? Jag skulle gärna se att en företrädare för regeringen, en miljöpartist eller socialdemokrat, tar replik på mig och förklarar det. Med den frågan i luften, fru talman! så vill jag passa på att önska talmannen, utskottet och tjänstemännen en fin sommar. Tack!